Nu ser det ju ganska smutsigt ut, men det är för att jag har haft in en rotvälta åt dem. Och det tycker ju de är jättekul att sprätta runt i. Har ni sett? Åh, de är så söta, så söta. Mm. Är du fina bebisar? Den där tror jag är från ett mintgrönt ägg som Jassan har lagt. Ja, jag tror det. Det kommer bli jättesött. Fast du kommer förmodligen att bli en tupp, din rackare. Så jag har gjort i ordning mat och vatten åt dem under redeskåpet, så det får vara, hålla sig någorlunda hyfsat rent i alla fall. Kom fram då, får jag visa. Oj! Ja, hoppa upp på mamma då. Ska ni gå och gömma er då när jag kommer filma er? Ja. Mm. Har du sett så vackert?